نیاز عزیز، یه سوال اول من خودم میخوام ازت بکنم که چه احساسی داری الان که فیلم اومده بیرون در مورد پدرت؟ احساس خیلی خوبی، یه افتخار هست که واقعا یه پروژه خیلی بزرگی بود این مستند، چون در مورد زندگی پدرم بود با صحنه‌های واقعی زندگی خونه خودمون تو حریم خصوصیمون و واقعا خیلی خوشحالم که این عکس و صحنه ها هستن و آخرین خاطره‌ای که از پدرم مونده همین مستند هست. سوال دوم که من ازت دارم اینه که تو بعد از اعدام پدرت چه انتظاری از، یعنی که وقتی پدرتو دستگیر کردن چه انتظاری از دولت فرانسه داشتی و آیا ناراحتی از اینکه کاری کردن یا نکردن؟ کاری کردن اصلا؟ کاری نکردن، دولت فرانسه کاری نکرد، هیچ وقت ایران رو محکوم نکرد برای اتفاقی که افتاده. پدرم تا وقتی که تو فرانسه بود محافظ داشت، دولت فرانسه ازش محافظت میکردن، ولی وقتی که این اتفاق افتاد دیگه هیچ کاری نکردن واسه نجاتش. بعد تو چه کار میخوای بکنی بعد از این اتفاقی که افتاده؟ یعنی الان فکرت چی هست؟ آیا خودت هم میخوای مبارزه باباتو ادامه بدی؟ نه، مبارزه‌ای که من باید برم مبارزه پدرم نیست. پدرم فعال سیاسی بود، من فعال سیاسی نیستم. پدرم دانشی داشت از سیاست که من ندارم، ولی راه دادخواهی رو میریم، هم واسه پدرم هم واسه هموطنان. مرسی نیاز جان، همه اینجا عاشق تو شدن. Ja, då får du hjälpa till att översätta lite här nu då, Nahid, den här språkliga. Ja, frågorna var vad hon känner efter den här filmen. Hon tycker det är väldigt bra. Hon är stolt över det för att det är det sista minnet av hennes far som blivit kvar. Och sen nästa fråga var att om hon vad franska regeringen har gjort, och hon säger ingenting. De gjorde absolut ingenting trots att hela familjen bodde i Frankrike. Och sen på min fråga om att tänker hon fortsätta sin pappas kamp, hon säger att pappa hade kunskap, politisk kunskap, men det har inte jag. Men det jag kommer att göra är att dödskjut chimche. Chi? Att rättvisat ska skippas. I can speak Swedish. Sorry. Sorry, forget. Ja, vi har vissa språkliga utmaningar, men vi gör vårt I hope bästa to här. know that, but unfortunately, I can't speak your sweet language. Och det är väl kanske också lite symptomatiskt för situationen i Iran att alla står här och pratar olika språk och lever i förskingringen. Men jag tänkte vi börjar med dig, Nahid, nu då. Om du med egna ord får säga, vad handlar den här filmen om för dig? I början när jag filmade Rojhelat, det var väldigt spännande och hoppfull att det finns någon som avslöjar, som säger till mig första ord, han sa till mig när jag träffade, det är bara 3-4 månader kvar av att regimen faller. Men att det han inte visste att det som hela filmen, om man tänker om även du kan känna att tilliten, det är det som står på spel. För att regimen är väldigt, väldigt svag. Man tror när man ser en sån film att regimen är så stark, man ska vara rädd för det. Men det är egentligen för att de är så svaga och väldigt rädda för folket. Och det är därför de arresterar, de kidnappar. Just nu när det har gått 1 år efter Mahsa Aminis död, så människor förbereder att gå ut och protestera igen. Men de har börjat massarrestera, masskidnappa. Jag kan inte säga arrestera, för arrestera gör man om man har gjort något fel. Men de kidnappar, de går hem till folk och tvingar dem. Och deras föräldrar, alla de här 500-600 ungdomar som de dödade,
under den här revolutionen. Deras föräldrar sitter också i fängelse nu. Deras systrar, bröder, alla. För att de vill inte att de ska ha samma scenario som förra året. Men folket har inget att förlora, så de kommer ut på gatorna igen. Och det som är viktigt, min förhoppning verkligen är så här att efter att man ser den här filmen så får man den här tankeställning att regimens brutalitet stannar inte bara i Iran. Som vi ser, det är många exiliranier som sitter i fängelse. För bara 2 månader sedan de avrättade Habib som var svensk iranier. Forskaren Ahmad Reza Jalali blev kidnappad för 7 år sedan och han har avrättningsdom. Så om vi bara sitter i utlandet och tittar på så händer ingenting, för de har överlevt i 44 år. Och det räcker inte. Vi har sett att under den här revolutionen så många politiker fördömer, de klipper håret, de gör allt. Men det hjälper inte när ni under bordet handlar med Iran. Så om man tittar lite, för du pratar om det här att regimens långa arm, den sträcker ju sig utanför Iran också. Hur påverkades du själv av att göra den här filmen? Ja, vad ska man säga? Jag tappade tillit under tiden, för just när jag filmade Rojhelat. I början var jag tveksam. Är han med regimen eller inte? För hur kan en sån till en mulla vara opposition? Men sen när jag träffade honom så såg jag vilken kärleksfull pappa, vilken kärleksfull man till sin hustru, och sen så vänlig människa. Han kunde lika gärna som andra mullornas barn leva lyx i andra länder. Men han valde det livet. Och jag fick hoppet tillbaka. Men sen när regimen gör ju allt för att vi ska inte lita på varandra. Det har hänt tider när jag var tveksam mot Ali, tveksam mot Rojhelat väldigt mycket och ville inte ha någonting med dem att göra. Och det är så regimen har lyckats att överleva hittills. Du fick ju ta emot ett litet dödshot här också. Funderar du någonsin på att avbryta projektet? Nej, aldrig. För det spelar ingen roll. Efter varje film jag har gjort om Iran så jag får hotbrev. De har till och med ringt till Sveriges Television och hotat dem och sagt att det här ni får inte visa. De har anmält till granskningsnämnden. Så jag är van, eller vi alla iranier är vana att få hotbrev om vi gör någonting. Men om man ska vara rädd så är det ingen som gör någonting. Nej. Vi pratade lite om det innan här, om när man är så här hardcore journalist så ska man hålla distansen till de personer man intervjuar, inte stiga in och ha egna åsikter och sådär. Så jobbar inte riktigt. Nej, jag flyttar in hos dem. Vad finns det för fördelar med det förhållningssättet? Nej, men för att allting händer när man går hem. Jag bodde på hotell först, men sen när jag var hemma hos dem så det tog så lång tid. Allting som hände senare. Och sen, det är så hos iranier också. Och då sa Rojhelat, varför bor du på hotell? Kom hit. Men de hade inte extra rum så jag sov i fruns säng. Så vi sov tillsammans under tiden. Och då var han tillgänglig hela tiden så jag kunde filma. Och sen dels det, en annan anledning när det gäller Rojhelat var att jag fick inte hans adress. Och jag visste inte var jag var egentligen om jag inte googlade var jag var. Men egentligen sa polisen att jag inte ska veta var jag är. Och det är bättre också att man inte åker fram och tillbaka. Men när jag åkte till Kurdistan så från början så sa Ali att men du kan bo, jag sa, finns det något hotell i närheten? Och han sa, nej men varför ska du bo på hotell? Det finns ett stort hus jag har så du kan få ett rum. Jag var även rädd för jag sa, nej men är du inte rädd? Är du inte hotad? Jo, men jag har vapen överallt. Och då blev det ännu mer skrämmande för mig. Det finns vapen överallt. Ja. Du pratade lite om det, men vad hoppas du uppnå med filmen? Jag hoppas verkligen att andra, för att iranier gör allt för att störta det här regimen och de kämpar med att, ni ser,
De vet att det med livet som insats går de ut på gatorna och protesterar. De gör det. Och de var så otroligt glada att de fick stöd från andra länder. För det hjälper, man får energi. Men det enda hindret vi har iranier är att varje gång vi skakar regimen så går europeiska länder skaka hand med regimen. Och det är det som stoppar vår... So we're going to let Ali into the discussion, and now we have to do this in English. I think it's going to be the easiest way to handle it. Right? We're happy to have you here and see you live. Me too. I'm so happy, delighted to see you here. Thank you so much for everything. Thank you. I asked Nahid, from her perspective, what she thinks her film is about. So I'm going to ask you the same question from your perspective. What do you think this film is about? In my perspective, it wasn't a film. It was a real life about Rojhelat and I. And she documented very well. Thank you so much for you, for your family. They worked maybe about 2 years, more than 2 years maybe. Yeah, she told It was the the first time I audience how watched she the documentary. moved into your place. Yeah. It's hard to say. I think every value has a price. And price of freedom is expensive. It was a price for freedom in Iran. And that's it, I think. Unfortunately, was so sad. But I'm sure until we have this brutal regime, we will see bloodshed more than this. And 16 of this month, become month, in September, will be first anniversary for, you know that, for brutal murder, Jina or Mahsa Amini. We are planning to carry on movement, women life freedom movement. That this is the best, I think, the best reward for Rojhelat is this: carry on his journey. We get to follow your work in the film as well, and at one point it seems as if the regime is trying to lure you into a trap. Yes, right. Exactly. Do you think, could this film have been about you and could you have met the same kind of a destiny, do you think, as Rojhelat, or is there a difference? A few times maybe I told her, maybe you should wait until something happened on me too. The price of your documentary will be so high. And, you know, this is a war between, I think, devil and between bad and good. This is old war, not in Iran, around the world. And we don't know what will happen tomorrow, but we should be ready. If this is about me or other activists, if we're afraid of this regime, we should get out from this work, get out from this job. We are fighting with this regime until achieve freedom for Iran and democracy. There's a lot of joking in the film about Rojhelat being killed, about you being killed, and so on. How does it feel now that we sort of have seen the reality? How does it feel to see those jokes now? A lot of times jokes become to reality in our life, even not just about politics. And unfortunately, happened about Rojhelat. If I want to say about myself, a few times they tried to kill me or kidnap me. For kidnapping, maybe they couldn't 2 times. After that, they tried to make an explosion. This is after this documentary, but they couldn't. Still, I'm alive, and I'm not sure about tomorrow. Thank you so much. Thank you.
We can also hear Rojhelat say in the film that he will be vindicated once he is killed by the regime. Was he right? And this question maybe goes to both of you. Do you feel that he has been vindicated with this film? And you know, I told you this is first time I watched this documentary. The whole one. The whole one, the final cut, I mean. Yeah. But I watched the time maybe last year. It was, you didn't edit it. I didn't see this part. He's talking about my brother, for example. I lost my brother, my younger brother, 35 years old, 10, 12 years younger than me. And you watch that through Allah, warning me about my brother. All revealed news and information from Rojhelat was proven and truth. At that time, a lot of people couldn't believe him. You know, sometimes it's, at this job, first mistake is last mistake. He had mistake, but he was amazing, and he was a good guy. I think he was telling the truth all the time. Sometimes our sources from Iran is not, you know, people ask me how you know this news is correct. I don't know, but we must trust them. Why? We are not in a normal country. We are not in Sweden. Here is free country. You have democracy. You have everything here. In my country, everything's reverse. So we cannot make the same rules for our country. We must trust them. Why? Because we need to have network inside Iran. Secret network. Network built on relationship inside Iran. Relationship built on trust. You should trust people. But sometimes we did mistake. Trusted untrustable people. And Rojhelat did that. But my background is some different with Rojhelat. Since first day I was against this regime. I was fighting against this regime. I wasn't a part of reformist. And so I have a little bit more experience about nature of this regime. And I cannot trust anybody that work with this regime. That's why maybe until now I'm alive. Nahid, jag ville passa över den frågan till dig också. Känner du att Rojhelat får någon form av upprättelse så här i efterhand? För han är ju hårt ansatt här, det såg vi ju. Ja, nej, men det vet jag inte. Men han visste vad han gjorde och han visste att det kommer att hända, men aldrig på det sättet. Aldrig att han skulle kidnappas till Iran. Han var rädd att han skulle bli dödad i Frankrike, men inte till Iran. Och anledningen just att han åkte, det var inte för att han blev lurad. Du vet, han blev så isolerad och det var det som regimen jobbade med ganska länge med honom. Att försöka förstöra hans image och sen bli ensam. Och han blev så ensam att han trodde han ville väga ut på något sätt. Jag tänkte det har ju gått, jag kanske ska ta det på engelska först för jag vill avsluta med dig sen, men so like we said it's going to be soon a year since the killing of Mahsa Amini and the whole protest movement against that. Is there hope? No, we have information. A lot of people try to make something against the regime one more time. You know what? Situation is become to getting worse. Why? We have no any supporter. All Western countries with this regime, helping this regime, even Sweden. We have facts about that. I don't talking about people. I'm talking about governments, because economic ties to this regime. But is there hope? No, I'm talking about why until now we can't achieve freedom. This is not a hope.
Of course, it's our hope, but we are working for our hope, for our beliefs, not just hope. We can hope everything, but, you know, we are taking this much that we worked for, not we hoped for. You know, this is important. We hope freedom, but we should work for, we should fight for. We should get the price of freedom. This value, it has expensive price that I told you. This is not hope, more than hope. We carry on work for freedom. Thank you. Och jag kan säga vårt hopp är våra ungdomar. Den nya generationen är så orädda som regimen inte ens trodde att det skulle hända en sån sak. Det är därför när de dödade massa, så när de dödar en person så 100 andra stiger upp och kämpar mot regimen. Så min hopp är just ungdomar, de som är orädda. När jag pratar med mina vänner, kvinnliga vänner, och jag ser att hon ringer till exempel från sin bil utan slöja och jag är mer rädd än hon. Och när jag frågar, ja men de har gett mig flera böter och nu tänker de ta min bil också, men jag bryr mig inte. För att jag känner att jag bedrar mina andra systrar om jag sätter på mig slöja. Så hoppet är att de blir fler och fler, och sen förhoppningsvis kommer andra länder tänka också att om det kommer demokrati i Iran så kommer det bli en lugnare värld. För just nu är regimen i Iran har sått frö överallt. Varför är islam så stor överallt? Varför ser vi, kanske vissa gillar inte det jag säger, varför ser vi så många kvinnor med hijab just nu? Varför har de fått så mycket plats i det här landet? Vi behöver inte det. Det är klart det är ens sak att tro eller inte tro. Men vi måste vara försiktiga att de inte lyckas. För de håller på. Men vi slutar på en lite hoppfull... Ja, men jag har stor hopp. Det har jag. Tack, Nahid. Tack så mycket. Tack. Thank you so much. Thank you. Tack. Thank you.